tillbaka! Äntligen är vi tillbaka i allsvenskan. Fy fan vad gott det är. Jag har lagt ner så mycket själv för den här klubben. Fy fan, genom alla år. Äntligen. Bra, Gepan. Alla pengar och allt lidelset i klubben. Det är värt varenda jävla krona. Jag kan skicka jävla kontonummer till klubben direkt. Fy fan vad gott det är.